Då ska vi skapa mottagare genom att göra ett kalkylblad i Excel. Och nu har Anders instruerat mig lite här så att man ska skriva rubriker, va? Var det inte så? Ja. Och det man behöver är e-postadress, okay, eller mailadress. E-post. Och sen efter det så behövde man skriva ett namn, var det inte så? Ja. Förnamn och efternamn kan man ta i samma fält. Eller, ja, det gör man. Alltså man använder bara... Man använder inte det egentligen, utan det är ju e-postadressen, ja, som är. Och så utökar vi de fälten lite så. Och då tar vi anders.ebbesson.mkb. Ja. Och så 2 s om så. Ja. At klippan.se. Mm. Så. Jag kan väl ta någon till. Och så kan vi ta mig. Jonas.abrahamsson. Klippan.se. Mm. Ska vi ha fler? Ja, men ska vi ta då Niklas Lånerud kan vara med. Ja. Så. Ja. Om man vill så kan man väl, kan jag väl lägga till att man kan också lägga till andra uppgifter om mottagaren, och det kan man sedan använda för sortering av svar. En tanke jag har är att om man har en e-maillista i Outlooken, kan man importera den direkt in i ISO Research? Det kan vi forska i. Problemet är väl det här med formatet på e-postadressen. Ja. Ja. Nej, men genom Excel funkar det i alla fall. Ja, ja. Jaha, då var nästa steg att spara denna. Vi sparar den. Spara som, och jag vill ha den på skrivbordet för att hitta den lätt. Kalkyl kallar vi den. Mm. Och så sparar vi. Så, då ska vi importera den här Excel-listan till ISO Research som vi har gjort. Ja, men vi ska först göra en användargrupp. Ja. Eller mottagargrupp. Mottagargrupp. Och då måste vi ta alternativet ny grupp. Ja. Och den ska vi då döpa. Och vi kallar den för testgrupp. Ja. Och så trycker man enter och då är den skapad. För att komma in på den så har du berättat för mig att jag måste dubbelklicka. Ja. Och det har jag gjort där. Och då är det dags att importera den här Excel-listan. Som vi hade förberett. Ja. Och då tar vi importera, va? Väljer man importera. Mm. Och sen så ska vi importera från fil. Och då använder vi alternativet bläddra. Nu är jag ju OneDrive, men man kan lika gärna vara i den här datorn och vara på sin hårddisk. Så man letar upp sin fil på filhanteraren. Och då tar jag EasyCalcul 3 heter den. Ett väldigt spännande namn, men vi väljer det. Öppna, och då kommer sökvägen här. Och då väljer jag nästa. Ja. Sen är det lite olika alternativ här, Anders. Vad är det för alternativ jag ska välja? Alltså det standard är alltså den som är default här, förifylld, separerat format med kolumnrubriker. Och det är inget fel att använda den då? Nej, den rekommenderar vi i de allra flesta fall. Och här trycker man vidare, eller är det någonting man ska tänka på? Sen, så här presenteras ju då den här källan med dess kolumner. Och har vi ju en kolumn som heter e-post och en som heter namn. Jag tycker det räcker om vi importerar e-postadressen. Så trycker jag nästa här? Trycker nästa, ja. Då sker den här processen. 5 mottagare har importerats. Och då trycker jag slut för. Och då dyker de väl upp här, va? Ja, titta. Titta, där står felaktig adress på vår kommundirektör. Vad är detta för något som har hänt, tror du? Det är, där får man alltid börja med att titta på OEU. För det brukar vara vanligt. Titta där. Där har jag min själv skrivit in ett O. Ja, just det. Du kan helt enkelt redigera honom här. Genom att dubbelklicka. Ändra året till ett A. Det låter någonting att redigera kommundirektören. Ja. Ja. Hans Ake istället för Hans Åke då. Och spara. Och får vi se vad jag säger nu. Ja, titta. Vips, så är han korrekt, ja. Ja, då har vi gjort den här importen av vår testgrupp. Ja, här kan man ju, som vi har sett, redigera användare eller mottagare. Vi kan också ta bort mottagare. Vi kan importera fler om vi vill och lägga till den här listan.
Och vi kan också lägga upp någon för hand, så att säga, manuellt. Ja, om vi skulle vilja göra det, hur gör vi då? Då finns det ett val som heter ny mottagare under rubriken den mottagare. Där ja. Tryck på den. Då får du ett litet formulär. Då tar vi, då importerar vi Steve. Ja. Och här ska man skriva ett korrekt e-postformat. Så. Ja. Och så sparar vi. Och då ska den dyka upp här. Och där kom han. Där kom han, ja. Och det var inte någon felaktighet i den. Utan då, ja, då har vi lagt till manuellt. Då har vi inte, då har vi både lagt till manuell e-post och vi har importerat en skapad Excel-lista. Ja. Ja. Om ni, någon undrar vad det här ej kontaktad betyder, så är det en status som är kopplad sen till det projekt som man använder den här gruppen till. Så att när de är inne i ett projekt så kommer det att stå kontaktad när de har fått inbjudan till enkäten. Och det kommer att stå svarat när de har svarat på enkäten. Så det är en statusuppdatering. Ja, statusuppdatering. Ja, då är vi väl klara med att importera ett mottagare, eller? Ja. Ja, då pausar vi där. Det gör vi.